Tjenare! Nu är jag tillbaka. Idag har jag med mig stekhällen. Ska gå ut i vid en sjö här och laga en god krämig chorizo-pasta. Och förresten, ni som undrar vart jag tog vägen, vad har jag varit? Det ska jag berätta i dagens avsnitt. Så håll ut, det kommer i slutet. Så där, så har vi kommit fram. Har vi lite vedpinnar och slänger ner i bushboxen. Vanlig sån tändved som man kan köpa i affären. Kapat upp den hemma. Slipper man sitta och göra det här ute. Det är ju smidigt att ha det med sig. Så. Innan vi börjar då ska vi ha chorizo-korvar. Vi ska ha lite grädde. Lite pasta, den har jag över sen hemma så att den var ju perfekt liksom. Sen ska vi ha lite tomater, lite lök och lite mer vitlök. Det är alltid gott i maten. Jag har med en extra chili där, men jag tror jag tar chilipeppar istället. Det blir enklare här ute. Så, då ska vi tända. Jag brukar ta en sån vanlig bomullspad man har när man sminkar sig. Nu gör ju inte jag det här, men ja, ni vet. Vi vänder på den så ser ni i hålet där. Och sen har jag såna vaxgrejer som de brinner jättebra. Då startade elden väldigt lätt. Se. Jag tog sig på första där. Och så tände jag eld på den här vaxgrejen. Aj, aj, aj. Den tog sig rejält. Så fyller vi på här. Så. Vi ska inte kväva elden helt. Där. Då tar vi undan grejerna så vi har koll på vad vi har dem. Så. Då tar vi då korven. Vi har den påsen som en skräppåse. Det var ju tanken att vi skulle öppna upp dem här. Det är färsk korv det här, så att den är inte stekt eller tillagad. Så tar vi ut korven ur skinnet och lägger den lite på sidan där. Det tänkte jag ju att jag inte skulle försöka bli så kladdig, men det är ju som vanligt. Man lyckas ju inte med allt. Så. Kanske blir lite mycket med tre korvar för en portion, men jag är rätt hungrig då. Så. Det är tur att det är blött i gräset. Kan man göra rent sig. Annars har jag lite tvättlappar här i. De tar jag till sen. Så har vi då löken. Här har vi en lök till. Eller andra halvan på löken så att säga. Jag hade ju inte en till. Det gäller att säga rätt, annars kommer det i kommentarerna. Så lägger vi dem lite åt sidan.
Där, vi lägger dem i stekhallen helt enkelt. Så. Nu tar vi vitröken. Kan vara lite större bitar, det gör inget. Då tar vi några tomater, vanliga såna körsbärstomater. Det gör ingenting om de blir lite mosiga, de ska stekas med liksom så. Har ni sett vad fint det brinner i bushboxen? Ha? Gött att få komma ut och elda lite igen. Jag mosar tomaterna. Så. Där är vi den lite åt sidan där. Det blir bra. Där. Där behöver vi stekhallen där. Och så ska vi ha lite olja i gött. Ja, vilken fin plats jag har här. Sjön ligger helt spegelblank. Ja, det blir bra. Och med lite olja här. Och idag kör vi vanlig rapsolja. Inget special. Man kunde haft olivolja här också. Det hade säkert varit jättegott och fint i detta. Vi drar ner korven här. Så smular vi sönder det här lite så här. Dra ner löken där nu. Kan jag få fräsa ihop lite här. Det börjar ta sig här under nu tror jag. Jajamän. Nu hör ni, nu börjar det bli varmt. Nu fräser det fint där. Nu kommer solen fram här med. Ja, vad härligt. Jag skulle gått upp lite högre så hade den träffat mig bättre här. Den här klippan är bättre att sitta på eftermiddagen. Då är solen där borta. Och nu var det rätt stark korv jag köpte här, så jag ska nog undvika att krydda för mycket. Det var en chorizo chipotle heter den. Den har nog lite styrka i sig. Men det märker vi här, vi provsmakar snart. Fantastiskt.
ska vi se här vad vi har för styrka på korven. Åh, gudomligt gott. Då har vi vitlöken där, så hinner den gå med lite till där. Sätter lite smak. Ska vi tomaterna med. Det är så när man jobbar med eld, då vet man aldrig riktigt vart och när det hamnar. Fyller på lite till där. Ja, vi lägger den på den sidan. Drar vi lite grädde. Vill man inte ha den så fet så tar man hälften grädde och kanske hälften vatten. Och nu kände jag att det blir gött ändå. Och är inte så rädd för det där. Tar vi pastan. Vi ska ha lite salt. Så vill jag ha i lite svartpeppar, det tycker jag är gott. Sådär. Så gillar jag när det är lite sting i det, så vi tar lite chili flakes också. Så det är någonting, tror jag det blir bra. Man måste mata bushboxen så här när man har den till stekhällen så här, för att stekhällen ligger lite för långt ifrån. Man får mata på så man får eld. Det ska nog räcka för att få upp det i kok. Det är flamman som gör att det kokar upp här. Den svalnar lite för mycket liksom. Detta får koka ihop lite bara, så blir det bra. Hade man gjort en vanlig eld under bara så hade det ju varit mycket mer drag. Men jag vill att det ska vara lite smidigt så man... När man är färdig med matlagningen så ska det vara färdigt ungefär. Nu ska vi provsmaka här om kryddningen gjorde sitt där. Ja, det blev supergott. Ja, det här är ju en fantastisk rätt.
Vi bara låter det här koka upp lite där så att grädden kokar ur lite. Medan att det kokar upp. Och vi gör ordning kaffekitten här va, så vi kokar upp lite vatten också. Lite kaffevatten. Vi måste ju ha kaffe efter maten. Där, nu kokar det igen. Det är, nu har den krämat ihop sig lite här. Nu tycker jag det börjar bli dags att äta faktiskt. Hur varm är den? Så pass. Sätter vi på kaffevattnet. Ja, det borde räcka. Vi kan lägga i en pinne till. Det då. Där. Tar vi en tallrik. Så, då ska vi ju smaka det här helga. Ja, supergott. Åh. Och sen sån fantastisk utsikt över sjön här. Kaffet står och kokar, eller kaffevattnet. Nu ska jag äta upp. Så återkommer jag till kaffet. Och då ska jag berätta vad som hände. Varför har jag varit försvunnen? Jag kommer till kaffet. Det var gott med lite mat. Nu tar vi lite kaffe här. Ja, det är gott. Jo, det var så här. I slutet på november, början på december, så var jag förkyld. Kraftigt förkyld. Det var inget konstigt med det. Jag gick till jobbet som vanligt efter en vecka där och hostade något fruktansvärt. Ja. Och sen. Ja. Det var det. Jag har det. Ni kommer ihåg lapp här. Det är så mycket så jag kommer inte ihåg själv knappt. Jag får ta hjälp av den lite. Ja, precis. Så var den förkylningen över, men hostan var kvar och så. Och sen hade jag ju de här, i och med att jag har haft en urinblåscancer som ni flesta vet om, så går jag ju på regelbundna kontroller. Då skickar de in en kamera i urinröret för att titta hur det ser ut inne i blåsan. Det är ett sättet man gör för att se om det är några förändringar och sånt. Och denna gången hittade de, detta var den 18 december.
Den här gången hittade de faktiskt en förändring. Så då sa han till mig där, kirurgen eller vad han nu är, att inom en månad har du operation. Oj, tänkte jag. Det här gick ju undan. Och så gick jag hem och berättade för familjen och ja, det ena med det andra. Och ja, sen så åkte jag till jobbet i någon dag till där och sen den 20:e så insjuknade jag igen. Då fick jag hög feber och jag hostade något så fruktansvärt. Så vi åkte upp till akuten, jag och frugan, och jag konstaterade dem att jag har typ en lunginflammation då. Så då fick jag penicillin. Och det gick jag på fram till den 28 december någonting. Och då blev jag lite bättre. Så firade vi, ja då har vi ju firat jul och alltihopa. Jag har ju varit sjuk och det har ju varit jättetråkigt. Och tråkigt för familjen att jag alltid är sjuk. Men så var det. Och så slutade jag äta penicillin och då kunde vi äntligen fira nyår. Och då hade vi hemma dottern och hennes kille och Abbe och jag och mamman. Och jag lagade lite mat, jag var inte stark. Drack några glas vin, men det var allt. Var ute och sköt lite raketer med Abbe. Nej, jag var inte alls stark. Och sen så ska vi se här. Ja, jag höll mig frisk ända fram till den 5 december. Då kom det tillbaka. Och då åkte vi in till lasarettet igen. Då hade jag 40 graders feber. Och då blev jag faktiskt inlagd på sjukhuset. Och då fick jag penicillinet rätt i armen liksom och dropp. Och jag låg inne i 4 eller 5 dagar, jag kommer inte ihåg riktigt exakt. Och så skickade de hem mig och så äntligen släppte det här och gick över då. Jag har haft 2 stycken lunginflammationer. Och sen då lyckades jag faktiskt bli frisk tills min operation. Jag hade fått en operation till den 18, så det var exakt en månad. Så de håller ju sitt ord där i vården nu för tiden. Och så opererade jag mig och de tog bort den här tumören. Och så var jag hemma och vilade och skulle precis börja gå till jobbet. Den 23 kände jag att jag är frisk. Jag ringde chefen och sa jag kommer imorgon. Ja, det gick ju inte så bra. För jag insjuknade direkt efter jag hade pratat med han, så insjuknade jag faktiskt i feber igen. 40,5 grad. Tänkte, fan, nu har den här jävla lunginflammationen kommit tillbaka. Ursäkta språket. Men jag var så trött på att vara sjuk. Så då åkte vi in till lasarettet igen. Det kom faktiskt en ambulans och hämtade mig. För jag var så i så dåligt skick. Frugan ringde in och de skickade faktiskt en ambulans. Och då kom jag in där. Och då sa de där, fan, det kan vara 2 grejer. För då såg de att jag hade bakterier i urinet med. Och fortfarande hade jag den här hostan kvar. Inte mycket hosta, pyttelite bara. Och ja, så de började ju bota mig för båda grejerna och skrev in mig så jag blev inlagd igen. Ja, jag har inte haft så roligt i januari kan man säga. Och äntligen så tog det och febern gick ner. Och jag låg kvar där inne i 4 dagar tror jag det var. Och så fick jag åka hem sen då. Men de konstaterade att det var en urinblåsinfektion då. Och det var efter operationen, så hade det antagligen blivit någon bakterie då. Så att, i och med att de opererar ju via urinröret. Så att någonting har hänt. Och därav varför jag var sjuk sista gången där. Så jag har inte varit så stark och kunnat varit ute och gjort några äventyr och sådär. Det är det, ja. Det är nog första gången jag är ute så här på riktigt och lagar mat och gör någonting sedan i mitten på november.
i alla fall. Och då när jag var där inne på sjukhuset, då var det faktiskt en av kirurgerna från min avdelning där, från urologen då. Jag låg på på en annan avdelning, men de hade jouren där i alla fall. Och så sa hon där när hon skulle skriva ut mig att, vad jobbar du egentligen med? Ja, jag jobbar med målerimaskiner och det är spackelmaskiner och färgsprutor och grejer, och de är ju rätt tunga och sådär, och jag släpar dem in och ut i lastbilen, och jag har ju uthyrning och jag lagar dem och sådär. Har du, då ska du ju absolut inte gå tillbaka till jobbet, för den operationen du har gjort i blåsan, den får du inte göra någonting med. Så hon sjukskrev ända till den 9 februari. Och detta var ju, vad var vi då? Ja, vi var ju i slutet på januari där i alla fall, så att, ja. Så nu har jag jobbat en vecka. Nej, 2 veckor har jag jobbat nu. Och först nu så orkar jag mig ut. Nu har jag fått tillbaka min kraft i kroppen. Och så det är skönt. Äntligen frisk. Och så har jag gått och väntat på provsvaret. För de tar ju alltid odlingar på det de plockar ut då, när de gör de här operationerna och där. Och så fick jag besked igår att jag inte hade cancer denna gången. Ja, det är ju underbart. Fantastiskt. Så nu blir det inga mer behandlingar. De är nöjda med operationen. Så jag ska tillbaka på inspektion om 6 månader. Ja, det är ju underbart. Då kan man vandra riktigt i sommar. Och Abbe vill att vi ska åka och bestiga Kebnekaise. Så att det blir nog det äventyret i sommar. Hoppas vi. Så det gäller att börja träna nu och komma i form. Så att man inte åker upp till berget i onödan, för då kan man inte bestiga det. Jag har ju tappat en hel del. Så att, ja. Det ska bli spännande. Och så blir det många andra roliga äventyr också. Jag har inte orkat svara på alla kommentarer som har kommit in på kanalen heller. Men jag ska försöka gå tillbaka och svara på allting. Ja, det har varit en jobbig tid faktiskt. Men nu är det bra. Nu mår jag bra. Och det var ett väldigt roligt besked igår. Jag blev så glad. Så nu vet ni varför jag försvann i 2 månader. Jag ska inte säga att det aldrig händer igen, men jag ska försöka och lägga ut lite filmer. Kanske en varannan vecka eller något sånt där. För det är roligt med alla kommentarer och jag tycker detta är kul. Och jag gillar att vara ute och det här är fantastiskt. Och så får ni ju följa med också när vi ska hårdträna nu inför Kebnekaise då. Ja. Det var nog allt för idag. Jag tackar alla för allt stöd och allting. Och alla fina kommentarer ni ger hela tiden. Det ger mig glädje. Vi syns i nästa film. Ha det bra så länge. Hej!